high ground. Copy that. Trailer's incoming. Han sprang iväg. Let me see those hands. Oh, ball leader. Drop the gun! Drop the gun! Don't you! Skulle precis ta i sån. Och hur ska jag veta det? Allt jag såg var att han var en halv meter från dig. Talk to entry team. Roger that entry team. Tag him. Ja. Keep moving. Skitsamma. Så jag bara fan har vi bara... Hands up now! Jag ska ta i sån. Okay, I'll get down now. Get down and show me your hands. Get down now. Get your hands off me. Just doing please, job, put sir. Your hands up. Back up. Oh, yeah, yeah, tack så mycket. Ja, jag skulle fucking. Jävla gott boll. Alltså, suspect killed. Var kom han ifrån? Han kom talk to entry team. Copy that entry team. Proceed with mission. Affirmative. Entry team. Hands up now. Ah, det är allvar. Jag skulle bara gå efter min och stänga dörren för mig. Every man for himself. Fuck sake. Alltså detta går. Wow, han har en shotgun. Han har en shotgun. Du dödde. Jag tror du kan ta upp min... Officer down. Ready evac. This is talk. Copy that entry team. Proceed with mission. Ska sätta på min view alltså.